Utredning. Sjukpenning och behov av rehabiliteringsinsatser. Hej! Jag heter Mikael Peters och jobbar på avdelningen för sjukförsäkring på Försäkringskassan som samverkansansvarig. I den här filmen ska vi prata om hur vi arbetar med själva utredningen. Försäkringskassan arbetar med att utreda rätten till sjukpenning och behov av rehabiliteringsinsatser. Vi har ett omfattande utredningsansvar och Det är försäkringsutredarna som tar ställning till vilka utredningsinsatser som behövs och hur omfattande det behöver vara. För att Försäkringskassan ska påbörja utredning krävs en anmälan, en ansökan och ett läkarintyg. För det med anställning är det arbetsgivaren som efter perioden gör sjukanmälan. Det som saknar anställning är egenföretagare, föräldralediga eller studerande. Gör själva sjukanmälan på fk.se redan första sjukdagen. Därefter ansöker personen om sjukpenning. Ansökan kan göras på Mina sidor. Från dag åtta i sjukperioden behöver den som är sjuk och inte kan arbeta visa upp ett läkarintyg. Detta gäller både anställda och övriga. De flesta som bor och arbetar i Sverige omfattas av socialförsäkringen. Vid ansökan om sjukpenning behöver Försäkringskassan först säkerställa att personen är försäkrad i Sverige. Vi behöver också utreda om personen har en sjukpenninggrundande inkomst eller SGI som den ofta kallas. Det är den inkomsten personen går miste om vid sjukdom som personen får kompensation för. För att få en SGI behöver personen arbeta minst sex månader i följd. Om något av dessa grundläggande villkor inte är uppfyllda kan ingen sjukpenning betalas ut, oavsett hur sjuk eller begränsad man är. Däremot kan det fortfarande vara aktuellt att samordna rehabiliteringsinsatserna så att personen kan komma tillbaka i arbete. För att ha rätt till sjukpenning ska arbetsförmågan vara nedsatt med minst en fjärdedel på grund av sjukdom. En fjärdedel räknas i förhållande till personens ordinarie arbetstid. För att bedöma om en persons arbetsförmåga nedsatt väger utredaren samman alla underlag som inkommit eller hämtats in i ett ärende. Ofta består underlagen av uppgifter från den sjukskrivna, intyg från läkaren och uppgifter från arbetsgivaren. I ansökan om sjukpenning beskriver personen själv sina besvär och hur arbetsförmågan påverkas. För att kunna ta ställning till hur sjukdomen sätter ner arbetsförmågan behöver utredaren veta vilka faktiska arbetsuppgifter personen utför och vilka krav arbetsuppgifterna ställer på den enskilde. Ibland behöver utredaren kontakta personen för att ställa ytterligare frågor. Det kan till exempel handla om personens egen uppfattning om möjligheterna att komma tillbaka i arbete och vad i så fall skulle krävas. Har det kanske redan gjorts anpassningar i arbetet eller skulle det vara möjligt att göra anpassningar för att underlätta återgången i arbete? Läkarintyget är ett viktigt underlag i utredningen. I läkarintyget ska läkaren beskriva vilken eller vilka sjukdomar som påverkar personens arbetsförmåga och på vilket sätt. Läkaren ska ange hur länge och i vilken omfattning hen bedömer att personen behöver vara sjukskriven och vad bedömningen grundas på. Läkarens bedömning av en persons arbetsförmåga ska alltid vara individuell och utgå ifrån personens unika förutsättningar. Arbetsgivaren, som har arbetsmiljö och rehabiliteringsansvaret, ska tillsammans med personen ta fram en plan för återgång i arbete. Utredaren behöver veta vilka möjligheter det finns att anpassa arbetssituationen och om arbetsgivaren kan erbjuda något annat arbete som den som är sjuk kan klara trots sin sjukdom. Ofta innebär det att utredaren behöver ha kontakt med arbetsgivaren. Om det finns oklara eller motstridiga uppgifter eller om det saknas uppgifter behöver Försäkringskassan fortsätta utreda tills det blir tydligt hur det faktiskt förhåller sig. Det innebär att försäkringsutredaren ibland behöver komplettera underlaget. Det görs ofta genom en kontakt med personen själv, arbetsgivaren eller sjukvården. Utredaren kan behöva förtydliga eller komplettera den medicinska informationen från sjukskrivande läkare. En komplettering behöver inte betyda att underlaget är otillräckligt utan att ytterligare information behövs för att handläggaren ska kunna göra sin bedömning och fatta ett beslut. Ibland kan det vara aktuellt att diskutera om deltidssjukskrivning, sjukpenning i förebyggande syfte, arbetsresor eller arbetshjälpmedel kan vara ett alternativ till att sjukskriva på heltid. När det finns tillräckligt med underlag värderas informationen och utredaren bedömer om arbetsförmågan är nedsatt på grund av sjukdom. Det är bara sjukdomen och dess konsekvenser som vi får ta hänsyn till. Vi måste bortse från andra faktorer som kan påverka arbetsförmågan. Det kan vara arbetsmarknadsmässiga, ekonomiska och sociala förhållanden. Arbetsförmågan ska prövas mot olika bedömningsgrunder beroende på hur länge personen har varit sjukskriven. Det är det vi kallar rehabiliteringskedjan. Det är försäkringsutredaren som fattar beslut om sjukpenning. Samma sjukdom kan påverka olika människor på olika sätt och förutsättningarna och omständigheterna runt en person som blir sjukskriven skiljer sig ofta åt. Det betyder att vi måste göra en individuell bedömning utifrån omständigheterna i varje enskilt fall både av rätten till ersättning samt behov av rehabilitering. Det är ofta svåra bedömningar att göra, särskilt om en person har varit sjukskriven en längre tid och arbetsförmågan inte längre bara ska bedömas mot det vanliga arbetet. Detsamma gäller om en person är arbetslös och det inte finns något specifikt arbete att göra bedömningen mot. När Försäkringskassan gör bedömningen att en person skulle kunna klara ett arbete på den normala arbetsmarknaden och därmed inte har rätt till forts, fortsatt sjukpenning, då ska det framgå i beslutet i vilken yrkesgrupp personen bedöms ha en arbetsförmåga. På Arbetsförmedlingens hemsida finns en förteckning över yrkesgrupper med beskrivningar av de fysiska och psykiska krav som ställs för olika arbeten. Är personen inte nöjd med beslutet kan han eller hon begära omprövning. Då går en annan utredare på Försäkringskassan igenom ärendet och fattar ett nytt beslut. Om det efter omprövning ändå blir samma beslut som tidigare kan personen överklaga till förvaltningsrätterna. För att klarlägga vilket behov av rehabilitering som finns för att personen ska kunna återgå i arbete behöver utredaren gå igenom det underlag som finns i ärendet. Vi tittar även på tidigare sjukhistorik som kan vara av betydelse. Finns det en plan för återgång i arbete eller finns det andra faktorer som kan påverka möjligheterna att kunna återgå i arbete? Utredaren gör tillsammans med personen en inledande kartläggning av rehabiliteringsbehovet. Personen beskriver hur hen ser på sina möjligheter att återgå i arbete och vilket behov av rehabilitering som finns. Vilka åtgärder har genomförts? Pågår eller planerats det några åtgärder hos exempelvis sjukvården, arbetsgivaren, kommunen eller Arbetsförmedlingen? Hur ser personens kontakt ut med arbetsgivaren? Har arbetsgivaren upprättat en plan för återgång i arbete tillsammans med personen och vad innehåller den i så fall? Det kan också bli aktuellt att göra en fördjupad kartläggning av rehabiliteringsbehovet. Ibland behöver ytterligare information hämtas in. Från hälso och sjukvården kan det vara aktuellt att hämta in uppgifter om pågående eller planerad medicinsk rehabilitering. Finns det några medicinska risker för att delta i annan rehabilitering parallellt med medicinsk rehabilitering? Finns det någon ytterligare medicinsk eller arbetslivsinriktad rehabilitering som kan förbättra arbetsförmågan? Försäkringskassan behöver utreda till tills det, det finns en tydlig bild av den försäkrades behov av rehabilitering för att kunna återgå i arbete. Åtgärder som kan bli aktuella är till exempel arbetshjälpmedel, rehabiliteringssamverkan med Arbetsförmedlingen eller arbetsträning där personen tränar på vissa arbetsgifter för att få tillbaka sin arbetsförmåga. Vilka åtgärder som behövs beror på hur det ser ut för just den personen. Behov av rehabilitering kan variera över tid och vi behöver vara uppmärksamma på om behovet ändras. Här är dialogen med den enskilde viktigt, men även impulser från andra aktörer som till exempel läkaren, rehabiliteringskoordinatorn eller arbetsgivaren. För att få den information som behövs i utredningen av rätten till sjukpenning eller för att klarlägga behov av rehabilitering finns olika metoder utredaren kan använda. Det kan till exempel göra en fördjupad kartläggning av rehabiliteringsbehovet som ger en bild av personens situation och ger stöd i planeringen. Det kan kalla till ett avställningsmöte. Då träffar den enskilde och Försäkringskassan en eller flera aktörer för att bedöma personens arbetsförmåga och rehabiliteringsbehov samt planera vilka insatser som be behöver genomföras för att personen ska kunna arbeta igen. Det kan ha en försäkringsmedicinsk konsultation för att få stöd i att tolka och värdera det medicinska underlaget. Det kan beställa en aktivitetsförmågutredning. Det är en försäkringsmedicinsk utredning som ger en fördjupad beskrivning av hur sjukdomen påverkar patientens förmåga till aktivitet. Det är Försäkringskassans utredningsverktyg och ersätter inte vårdens medicinska utredningar. För att kunna göra bra utredningar och fatta korrekta beslut har Försäkringskassans utredare ett omfattande stöd i sitt arbete. Som exempelvis skriftliga kunskapsmaterial, som vägledningar, metodstöd och Socialstyrelsens försäkringsmedicinska beslutsstöd. Utredaren kan också ta hjälp av stödfunktioner som försäkringsspecialister och försäkringsmedicinska rådgivare. De försäkringsmedicinska rådgivarna är specialistläkare med olika klinisk bakgrund som är anställda av Försäkringskassan för att hjälpa utredarna att förstå och värdera den medicinska informationen från hälso och sjukvården. Ingen av stödfunktionerna fattar beslut om sjukpenning. Det gör alltid en utredare. Stödfunktionernas roll är att vara just ett stöd. Nu har du fått en introduktion till hur Försäkringskassan arbetar med att utreda rätten till sjukpenning och klarlägga behov av rehabiliteringsinsatser. Tack för att du har tagit dig tid att titta på den här filmen. Försäkringskassan